Vi har ju haft en liten tävling den här söndagen. Vi ställde frågan, en av årets stora sommarplågor var ju Kikki Danielsson-låten Jag trodde änglarna fanns. Men den spelades ju ursprungligen in som en duett mellan Kikki och ett norskt dansband. Vilket band var det? Jo, rätt svar var Ole Ivars, och det var väldigt, väldigt många av er som visste det. Men stort grattis säger vi till Ove Björn från Kalix och Emil Bokelund från Klippan och Lisa Marklinder från Karlskrona. Alla ni tre får signerade ex av Kikki Danielssons skiva och Mattias Leclercs bok Villfarelser. Det du, Larsa. De får två, för jag tar en. Nej, jag skojar. Nej, det får du inte. Jag lovar dig, det ska jag se till att inte du gör.